Hej, Rickard heter jag. Jobbar på Haku Grounding Garden som demonstratör. Idag ska vi gå igenom Toro 4000 för dagligt underhåll. Det man börjar göra när man kommer och ska jobba det är att kolla däcktrycket. Och alla maskiner har olika däcktryck, så det kollar man i manualen vilket tryck man ska ha i både däcken fram och bak. Man ska även kolla luftfilter som man öppnar med lätt med två stycken. Så, och ta ut det. Man kollar så att det är helt och rent och man kan blåsa rent det med tryckluft. Så bara skjuta tillbaka den. Tillbaka med locket och knäppa fast. Efter det när man så här bak i motorn så kan man kolla oljan. Här har man två streck och motoroljan ska vara emellan där då. Sen torkar man av igen och soppar tillbaka. Alla gräsklippare har även säkerhetsbrytare. Och de kan vi börja med att testa nu. Det är att spakarna måste alltid vara utfällt läge. Om de är infällt läge ska maskinen inte gå att starta. Så då kan man bara testa och skjuta in en spak och vrida om. Och då är den död. Tillbaka med spaken och kolla säkerhetsbrytaren för handbromsen. Vi lägger ur handbromsen och testar att vrida om nyckeln. Ingen start som fungerar. Lägger i bromsen igen. Lägger i choken för att hjälpa motorn att starta. Och vrida om gång. Man kan även samtidigt testa kraftuttaget. Så den gula knappen som gör att knivarna börjar snurra. Trycker man i den och testar att starta så ska den inte starta. Trycker vi ur knappen så ska den starta igen. Den knappen är även den ni sätter på när ni ska börja ut och klippa sen. Ergonomi är också väldigt viktigt när man kör. Så man börjar ställa in stolen. Så ni har en spak under sätet här. Så stolen åker fram och tillbaka. Man vill sitta bekvämt och avslappnat när man kör. Och bara kunna sitta lugnt, avslappna axlarna och bara kunna styra lätt så här. Inte att man sitter aggressivt. Avslappnat och bara kör så här. Det finns även två knappar på vänster spak. Som man kan styra med tummen. Och det är för att höja och sänka klippdäcket. Efter när jag klippt klart på dagen så är det även viktigt att rengöra maskinen. Det man gör då är att man spolar av däcket, hjulen. Och även får bort så mycket gräs på motorn och batteri och hjul och allting. Det man ska tänka på även är att inte spola hårt vatten med högtryck direkt på elektronik som på skärmar och styrboxar här bak. Ja, det är väl det viktigaste man ska tänka på varje dag när man är ute och jobbar. Och säkerhet är också det sista vi ska gå in på. Den här bågen. När den är uppföljd, då ska man alltid ha bälte på sig ifall maskinen vickar. Har man den här nedfälld, ifall man vill komma under en bro eller träd eller liknande, då får man inte ha bälte på sig. Då skriver av, så man ramlar ur maskinen och inte fastnar under maskinen. Så, då tackar jag för mig. Tack så mycket.